på en världspremiär här och nu. Världspremiär ut mot konsument. För första gången presenteras en helt unik produkt. Välkommen upp på scen, Anna Tenstam, VD och styrelseordförande på Eternogen Aesthetics. Det är det amerikanska bolaget som har tagit fram den här helt nya fantastiska Cellifik som du ska prata om. Tack Jessica. En applåd för Anna. Tack. Alltså det här är ju spännande. Vi har ju känt varandra i några år nu, så jag vet ju att du har jobbat på det här. Är det 10 år det har tagit att ta fram den här produkten? Ungefär 10 år. Det tar så lång tid? Ja, det tar det. Om man gör det långsiktigt med klinisk forskning och all den annan data som man behöver innan man börjar att prova en produkt i människan, så tar den tiden. Och nu är det alltså världspremiär idag? Ja, det är det. Jag hörde att på de här stora internationella kongresserna, IMCAS och American Academy, så vann ni nu priser. Ja, vi gör ju det. Vi är ett litet team i USA, men ack så goda vi är. Så vi har ju vunnit priser för den stora innovationen för just det man säger facial injectables. Ni ser våra produkter för ansikte. Och vi äger liksom lite den unikheten just nu från Eternogen Aesthetics. Vi är jätteglada för det. Men som du säger, vi har också varit väldigt tålmodiga. Vi har gjort all den forskning som krävs och varit väldigt tålmodiga och gjort det här långsiktigt. Så jag tycker faktiskt att vi förtjänar det priset. Absolut. Med mitt team i Missouri, Colombia. Gud vad häftigt. Yes. Men alltså ytterligare en injektionsbehandling, ytterligare en filler. Finns det plats på marknaden för ytterligare en? Absolut. Absolut. Vi har bra fillers idag. Jag använder själv fillers som är väldigt bra, tycker jag själv, och har kliniker där vi använder bra fillers. Men trenderna förändras, konsumenternas behov förändras, och det är ändå så att vi vill ha individpassade behandlingar i slutet på dagen. Och det räcker inte med bara ett biomaterial, det har det aldrig gjort, inte ens de sista 30 åren. Så absolut behöver vi forska vidare och komma ut med ännu bättre lösningar. Nu tycker jag att dagens produkter vi har på filmmarknaden är väldigt bra. Absolut. Jag tycker med Cellifik att vi kommer in som ett bra komplement till detta. Och vi behöver lite fler produkter i vår portfölj för att göra den bästa individuella behandlingen. Så jag tycker absolut att det finns rum för mer. Och jag tycker att ni som forskar vidare, för att det är jätteroligt och det finns mycket mer vi kan göra. Åh, vad spännande. Nu ska jag lämna scenen till dig så du kan få berätta om denna världsnyhet. Så för första gången någonsin ut på den svenska marknaden, på världsmarknaden, mot konsument, kommer Anna nu prata om Cellifik. Varsågod. Tack! Och jag ställer mig på den här sidan, för jag brukade, och här är vår förpackning för första gången. Och jag ska egentligen börja där, för att en förpackning i sig kan man tycka är lite tråkig, att allt ser likadant ut. Och vi har gjort en ekoförpackning där det gäller fillers. Man öppnar den så här stående. Där inne sitter en spruta. Vi har tagit bort all blister och all plast. Det tyckte våra läkare över hela världen var onödigt när man gör fillerbehandling. Vi tog bort det. Men det viktiga är ändå vårt varumärke Cellifik, och det är första gången vi går ut med det här i Stockholm, Sverige. Och sen så kommer vi göra full lansering på IMCAS i Paris. Och i det här läget måste jag faktiskt dedikera mitt team i USA som vi har jobbat med det här blödigt och blodigt i 10 års tid. Vi är inte så många personer, men vi har kämpat för att få fram en ny kollagenprodukt som jag ska berätta för er nu idag. Jag vill understryka att det här är ett komplement till bra hyaluronsyrafillers. Så det här är inte att ersätta det överhuvudtaget, eller att ersätta botox, eller att ersätta andra bra produkter. Vi kommer in som ett komplement, och det ska jag prata om. Min bakgrund innan jag börjar med det då, jag har jobbat med det här i många år. Världen över, framförallt med fillers. Jag är ingen doktor. Jag är affärskvinna och bygger bolag. Och haft förmån att jobba med stora varumärken. Både hyaluronsyra-varumärken och kollagenvarumärken. Så jag har ganska bred bakgrund att kunna stå här inför er idag och säga: men gud, det är klart vi behöver en ny kollagenprodukt.
Och kollagen, det här känner ni ju till. Det här är ju vårt största protein i ansiktet. Det här är vår byggsten. Kollagen är det som håller upp konstruktion i ansiktet. Det ger inte fukt som hyaluronsyra gör, så det ersätter inte en hyaluronsyra-filler på något sätt. Men det finns vissa indikationer, jag kommer till det, där kollagen är framför allt magiskt bra. Därför är vi några i världen som jobbar med just kollagen som produkt. Och på Eternogen Aesthetics, som vårt bolag heter i USA, så har vi en väldigt enkel positionering. Vi säger så här att vi restore back the collagen that we are losing as we are aging. Det är väldigt enkelt. Vi förlorar kollagen i ansiktet. Vi restore that back. Så vi försöker inte kalla det här för en filler. Nu vet jag att det är väldigt lätt att det blir så. För vi är lite game changer. Att vara en game changer, en extremt stor marknad som är värd $2 miljarder. Det kräver ju sin drottning eller kung. Vi säger så här att vi restore back collagen as we losing it. Och det är vår positionering. Och när vi säger as nature intended, exakt likadant. Vi gör ingenting konstigt här. Vi stimulerar inte kollagen över tid. Det gör andra produkter, det gör inte vi. Vi bara puttar tillbaka kollagen som vi förlorar 1:1. As simple as that. Så det här är en ganska enkel proposition i marknaden. Tittar vi då på huden så kan vi säga att ja, vi behöver hyaluronsyra, det blir inte fukt, jättebra, vi får fukt i huden och det är också bra för rynkorna. Tittar vi på dermis så kan vi enkelt se här att det är väldigt mycket uppbyggt av kollagen som är ett protein. Det är hela konstruktionen i ansiktet. Vår produkt här är kollagen typ 1. Och då ser ni här att det är 80% av allt kollagen vi har i middermis. Inte det yttersta lagret men i mellanhuden. Därför är det ju väldigt logiskt att vi skulle återinsätta det kollagen som vi förlorar. Så det är bakgrunden till att vi har ägnat de här åren till detta i USA. Att hitta en kollagenformulering som passar att injicera tillbaks. För det är inte lätt att stoppa på huden, det är stora molekyler, det går inte in. Vi måste injicera det, men vi hittar ett sätt på Eternogen Aesthetics hur vi kan göra det här på ett enkelt sätt. Och här ser vi då en ung hud. Då ser vi hur kollagenfibrerna sitter tight. De är tajta, de är unga, det finns inga hål. Så går vi till höger, här behöver vi se stora gap. De sitter inte tight längre, de här kollagenfibrerna, och det är då vi upplever att ansiktet börjar tappas. Och vi som har gått in i klimakteriet, inklusive mig själv då, jag fyller 52 i år, har precis startat denna resa. Vi tappar kollagen varje år, tyvärr. Från att vi går in i det till att vi förmodligen någon gång förhoppningsvis avslutar denna resa. Men det här pratar ingen om. Jag kan göra det för jag är kvinna och jag är i åldern och jag skäms inte. Jag pratar om det här. Och när vi lanserar produkter världen över så är det ingen som vill prata om det här riktigt. Men så här ser det ut. Det är kollagenet vi tappar. Hyaluronsyran finns där. Vi tappar det lite också, men det är inte det stora problemet. Det är kollagenet som är det stora problemet när vi kommer in i framförallt klimakteriet. Och det här kan ni. Det första som vi ser när vi börjar åldras och tycker Jesus vad jag ser trött ut. Det är ju först runt ögonen. Sen är det ju läpparna. Sen är det ju fettet i ansiktet. Och sen är det ju benkonstruktionen i ansiktet. Och allt det här jag visar, det här är ju baserat på forskning. Så det här är inget påhitt. Det här vet vi, så här ser det ut. Och så här känner vi oftast. Vi börjar titta på ögonen, så fixar vi det. Sen går liksom ögat lite längre ner och sen känner vi att shit, nu rasar det. Och då ser vi här att 85% igen, det är kollagenet som bygger upp och håller i ansiktskonstruktionen.
Och jag tycker, som har jobbat med kollagen några gånger i min karriär, jag har lanserat andra produkter baserade på kollagen, jag tycker det har fått ett oförtjänt dåligt läge på marknaden. Och det är för att det är så trendigt med hyaluronsyra. Jag själv jobbar med hyaluronsyra, jag tycker det är bra. Men det har blivit så trendigt och det enda vi pratar om. Vi har glömt bort det här. Vi har glömt bort det här. Och nu ska vi råda bort på det. Och det här hyaluronsyra och kollagen fungerar totalt helt olika i huden. Det är klart att vi bedriver jättemycket forskning i USA. Jag ska inte trötta ut er på massa histologidata här. Fungerar helt olika, vilket är bra. När man sprutar kollagen i en hud och den här, då har vi ett 3D-mönster i huden som gör att cellinfiltration, vaskularisering och annat, fibroblaster, kan växa i den här 3D-matrisen. Vilket är väldigt hälsosamt och gör också att man får naturliga resultat. Man känner inte att man fått det injicerat. Hyaluronsyra, vi kallar det tissue inflation. Och det är bra att det är så, för ibland behöver man känna det här lyftet med en hyaluronsyra. Och ibland kan man ta en hyaluronsyra som också går på fina linjer som är tunnare. Men en hyaluronsyra som lyfter kan man känna. Det gör man, det uppträder helt olika i huden. Och det här är ju upp till oss som konsumenter att känna och tycka, vad är det vi eftersträvar? Vad är det vi vill se och vad vi vill känna? Och här igen, från USA har vi gjort mycket forskning på det här. Vad är det som konstruerar ansiktet igen? Och till höger ser en byggnadskonstruktion. Och den kan vara lite amerikansk och lite gimmickmässig, men det är inte det. För den faktiskt symboliserar att med den här konstruktionen så får vi en frisk vävnad. Det är det den bilden säger. Friska celler kan komma igenom. Vaskularisering igen. Lägre risk för biofilm och annat, för här har vi en frisk vävnad som löper. Och det är det man eftersträvar när man gör ansiktslyft också, men också andra injektioner. Och det här är också därför vi inte känner när man har fått den här injicerad. Man gör inte det. Våra tidiga kliniska studier vi gjorde bland annat i Stockholm, men också i London och Tyskland. Första reaktionen från kunderna, det var ju verkligen så här, nej men jag känner ingenting. Och det var faktiskt det som var vår utmaning i början. Att det integreras fullständigt i huden. Man känner inget och man ser inte att det är injicerat, mer än att det ska vara naturligt resultat. Så det uppträder helt annorlunda och därför vill vi inte kalla det här för en filler. Men jag vet att vi måste lite det för att alla ska hänga med. Men vi vill kalla det här för biodermal restoration. Vi återskapar det kollagenet som vi förlorar med ålderns rätt och när vi kommer in i menopaus. Vad ska vi använda det här då? Och ni vet ju som sitter här att filler kan vi använda på alla möjliga indikationer idag. Vi har bra, säkra, trygga fillers att använda. Här måste jag marknadsföra då. Jag tycker man ska alltid gå för de som är FDA-godkända i första hand när man använder en heterofiller. Jag jobbar inom industrin så jag måste liksom understödja det tycker jag. För jag tycker där krävs det så mycket forskning och pengar så vi ska stötta de bolagen som gör det. Vi går också den vägen med den här produkten. Det här är 10 års forskning. Just nu har vi bränt, så ni förstår pengamässigt, $20 miljoner. Bara för att komma in i Europa. Går vi in i USA är det ytterligare $30 miljoner för att göra det här riktigt och rätt. Och det är det som det kostar att få en produkt väldokumenterad, säker och trygg. Glöm aldrig bort det. Det tummar vi aldrig på. Långsiktig forskning och dokumentation, det står vi alla bakom. Och vi är på väg med denna in i USA, men inte än. Det krävs jättemycket mer pengar, men vi är glada att ha den i Europa. Och när det gäller den här produkten då, vad injicerar vi den? Nu är det här en silikongel-liknande formulering. Så skulle ni se den här idag, om jag skulle ha lite vattenglas, spruta in det, så som vatten, spruta in ett glas och sen skapar det en gel som man kan se med blotta ögat. Det vill säga att vi kan spruta in den här med den finaste diabetesnålen. Därför kan vi göra de finaste rynkorna eller läppar eller under ögon.
Kollagen binder inte vatten. Det tycker vi är en fördel när man gör vissa indikationer. Och det gör ingen rodnad eller blåmärken. Det är vad vi kallar inert material. Vi behöver inte överkorrigera, vi underkorrigerar inte heller. Så det vi sprutar in på kliniken, det är det som resultatet är. Det är 1:1. Binder inte vatten, kom ihåg det. Kollagen har aldrig bundit vatten, det är ett helt annat typ av material. Kollagen betyder glue på latin. Det fäster väldigt bra. Glue, klister, fäster. Det vill säga det sprider sig inte i vävnaden. När man väl har fått in det här, så eller fick, tar ett par minuter i huden, så kommer det transformeras till en gel. Man kan massera in den i ansiktet till den fäster som en gel. Där ligger innovationen, kan man säga. Och sen när den väl är satt efter ett par minuter, då ligger den där. Ingenting ska migrera runt. Det är inga partiklar, det är ingenting som kan stå ut, inga bands, ingenting. Men initialt kan man tänka, shit, har jag fått någonting? Jag är van att känna, har jag fått något? Det är precis det som är meningen här. Naturliga resultat, vi ska inte känna, vi ska inte se. Så initiala indikationerna, vi lanserar den här då. Det är fina linjer. Läppar har alltid varit kollagens hemmamarknad sedan 30 år tillbaks. För det binder inte vatten, det sållar inte. Och så är det då under ögonen här. Igen, binder inte vatten, ingen svullnad. Det är där vi lanserar primärt. Sen är det klart att man kan använda det på andra indikationer. Men vi är glada att kunna träda in på de här, som är 40% ungefär av hela ansiktsindikationer. Och när vi träder in i marknaden, jag vill verkligen understryka det, vi gör mer och mer studier. Vi ska inte vara glada för de studier vi har. Vi måste ha ännu mer data, så vi tar det försiktigt när vi lanserar. Här vill jag bara understryka att kollagen har funnits tidigare. Det fanns innan vi lanserade hyaluronsyra-produkter till marknaden. På den tiden så kom kollagen från kossa. Det var inte crosslinkat i början, så det höll inte speciellt länge, 3 månader. Sen var jag med i Israel lansera en produkt som heter Evolons. Där hade vi tagit ett skutt upp. Vi började crosslinka kollagen. Denna gång var det en annat biomaterial. Det höll längre och längre, men fortfarande ganska trögt att injicera. Och nu så slår vi ett slag för 3:e generationens kollagenprodukt, och det är den här. Vi kallar det för Rapid Polymerization Collagen. Det är ingen crosslinking i denna produkt. Det finns alltså inga kemikalier, utan vi vill ha en naturlig kollagenprodukt som återställer det kollagen som vi har förlorat. Det är inte svårare än så. Ingen kemikalier per se och ingen crosslinking, men ändå har vi effekt av produkten. Det här jag pratar lite om redan. Det är en gelliknande substans vi injicerar. Vi kan ta, som jag sa, insulinnålar. Vi kan ta en dermapen och trycka igenom det. Det är som en vätska. När det väl är i huden så börjar det polymeriseras, vilket innebär att det börjar sätta sig. Kollagenfibrerna sätter sig tillsammans. Boom! Här har vi ett implantat. Men i och med att det är en 3D-struktur så blir det inte ett implantat i huden, utan fortfarande poröst, och det vill vi. För då får vi en hälsosam hud i botten. Och vad finns då i denna produkt? Och det är ändå viktigt, ni är konsumenter här. Det här är kollagen typ 1. Och det är 80% av hudens kollagen, det är typ 1. Sen har vi lagt på EDTA, en liten koncentration. Varför gör vi det? EDTA har påverkan på kalciumjoner. På ett enkelt sätt kan vi säga så här, att EDTA gör så att vårt enzym i kroppen inte bryter ner det här för fort. Vi vill ju att det här ska ligga en tid i kroppen, så vi har ju mixat in den här komponenten så det här ska hålla i alla fall 9 månader. Det får bekräfta med kliniska studier, men det är alltså vår designidé på hela produkten. Så har vi manitol som är bra för fria radikaler. Det är det enda som är i den här produkten, ingenting annat.
andra studier vi har gjort. Här i Sverige bland annat. 30 patienter. Vi har gjort en site i London och ett här på Akademikliniken. Dr. Samuelsson, han kan tyvärr inte vara här idag. Annars brukar han presentera sina data. Och den här studien vi gör i det läget, det är ett läge när vi måste säkra trygghet och säkerhet på produkten. Så vi gör 30 patienter, följer upp i 9 månader och i princip ska konstatera att produkten är säker. Därmed säger inte jag här och översäljer att det här ska hålla 1 miljon år. Nej. Vi måste göra massa mer studier. Så just nu när jag står här så startar vi studier i London och i Tyskland och i USA. Och de studier vi startar nu, det är på helt andra indikationer. Det är under ögonen, fina linjer och läppar i en och samma studie. Och den blir ännu mer intressant för de här första studierna gjordes i näsvecken. Det är inte där vi kommer lansera den här produkten, men så fort man utvecklar ny filler vill alla att man ska visa resultat här. För att man ska kunna jämföra sig med andra produkter på marknaden, så det gjorde vi. Och det var en säker studie. Så idag kan vi säga så här, produkten är säker, den är trygg, den håller. Men nu går vi vidare och testar dem på de indikationer där vi vill sälja produkten för. Och där är vi idag. Det var i klartext vad jag ville säga. Frågor gärna. Tack Anna, oerhört spännande. För det är ju första gången det presenteras för konsument idag. Men kan man gå någonstans idag och göra behandlingen? Om man deltar i kliniska studier kan man göra det. Vi släpper den här i vår. Då släpper vi ut den på europeiska marknaden och i Asien. Just i dagsläget så kan man vara med i kliniska studier som vi har också i Sverige och använda sig till det. Det kan man göra via mig. Jag finns här borta en monter. Men idag säljer vi den inte ännu. Spännande. Har vi frågor från publiken här? Japp. Jag tror du var först, så har vi dig sen. Hur ser förpackningen ut inuti för de pratar om? Ja, exakt. Bra! Vill ha $2 miljoner på det här, så blir det kul att du frågar när jag skojar. Nej, men vi öppnar den så. Och där sitter sprutan. Och så tar man ut den, man tar ut sprutan här, så. Och börjar injicera. Så vi har tagit bort hela blisterförpackningen. Det är en sak vi har gjort, men det här är ju branding naturligtvis också i slutet på dagen, att det här ska stå ut och vara unik. Men så enkelt är det. Här hade vi ytterligare en fråga. Vad är det gjort utav? Är det utav fisk, kollagen eller vad kommer? Bra fråga. Det här kommer från griskollagen. Och jag är glad att du ställer frågan, för de första kollagenprodukterna på marknaden kommer från ko. Och ko är inte biokompatibel på samma sätt. Och då behövde man ta ett skintest, allergitest. Och det är många år sedan, det går inte att sälja idag. Sen började vi jobba med kollagen från gris och det är biokompatibelt helt och hållet, så där behöver vi inga allergitester alls. Och sen får jag ofta frågan som är linkad till våra frågor, men varför inte human kollagen? Vi har det också i pipeline. Men det är inte så enkelt som man tror, för det finns många marknader som inte godkänner human kollagen av etiska skäl. Så griskollagen, för att tala blant, det är helt acceptabelt, det har funnits länge i marknaden. Fråga också som kanske inte hör till. Vad händer om man äter kollagenpulver? Det är ju så populärt nu att de har tagit fram tabletter och pulver av kollagen. Vet man någonting om det bara att det inte är något värt, eller kan kroppen tillgodogöra sig det? Vet du något om det? Jag är verkligen inte expert på det. Jag är expert på injektioner. Är någon annan som kan svara på den frågan? Det här med att äta kollagen. Det jag kan säga som är kanske svagt svar, det är att vi jobbar med professor Sheila Grant som har gjort den här teknologin i USA. Hon är framförallt, jag tror att hon är en av världens främsta forskare på kollagenmatriser i Columbia University. Hon jobbar med oss på Eternogen Aesthetics. Hon har publicerat allt inom kollagen. Hon säger alltid när jag frågar henne, men det är hennes svar, att det har ingen effekt. Men det är hennes svar, jag kan inte stå för det. Det kanske finns någon annan här som är bättre än vad jag är på det. Jag tror kanske att det finns lite andra montrar man kan gå och prata om det som har det i sitt sortiment. Vi ska väl inte gissa här, utan vi får ta det med rätt personer. Här har vi ytterligare en fråga. På vilket djup injicerar du det här?
Alla studier gjorda på middermis. Så där har vi gjort studierna, men nu när vi har nästa studie på gång så kommer vi göra mycket ytterligare för fina linjer. Och då kommer vi använda mikropuncherteknik och andra typer av nanopistoler för att skjuta in det här. Mer frågor? Jag som presumtiv konsument då blir ju lite nyfiken. Vad kostar det? Vad kostar en sån här behandling om man nu jämfört med fillers eller botox, och hur kommer det ligga prismässigt? Nej, men vi är ju självsäkra här, för vi står ju med världens enda innovation inom kollagen. Så varför skulle vi inte prisa det högt? Det kommer vi göra, det kan jag säga direkt. Så vi kommer att prisa det här ungefär dubbelt så mycket som en traditionell hyaluronsyrafiller. Och varför skulle vi inte göra det? Vi har liksom ingen konkurrens på kollagensidan. Plus att vi har bra data som supporterar upp det här. Och det andra är att vi kommer inte ut i marknaden och säga att vi ska ta alla andra fillers. Det är inte så. Det är ett komplement där man behöver någonting annat än hyaluronsyra. Så det här tycker jag är en nischprodukt. Och förra gången jag läste en kollagenprodukt var samma sak. Det var precis samma prisläge. Så ungefär där kommer vi ligga. Vilken typ av konsument ser ni framför er som skulle vara mest intresserad av den här produkten? För jag kan förstå det här att man är väldigt van vid botox och andra typer av fillers, blir man van att känna någonting. Då kanske det blir den här känslan av att oj, det är ingenting här. Men för konsumenter som kanske inte ännu har börjat med att injicera varken filler eller botox, är det så ni ser det, att det är lite som ett första steg, eller hur tänker ni kring målgruppen? Nej, så här tänker jag, sen får ni säga om jag har fel eller inte, men vi jobbar ju mot läkarkåren i första hand innan vi kommer till konsument. Så just nu jobbar ju med läkare i hela världen och har dem i så kallade advisory board och frågar dem, vad tycker de att vi ska lägga i det här? Och då är det ju så att läkare i min generation, i min ålder, de vet precis vad kollagen är, för de har ju använt det någon gång. Yngre generationen doktorer, det här är någonting nytt för dem. För när vi lanserade hyaluronsyra runt 96 stora varumärken som Restauranт till exempelvis, ja men då försvann ju allt kollagen. Det gick ju inte att tävla med det på den tiden. Så unga läkare har inte samma koppling till att kollagen kan fungera. Så att när jag pratar med mitt advisor board, jag försöker mixa dem med ung generation och lite äldre generation. Den äldre generationen säger, men det här tog vi som vanligt, in i läppar och där har vi alltid gjort. Unga generationen, de måste utbilda. Jag tror konsumenten, men jag kan ha fel. Jag tror att det är en yngre generation som lyssnar mer på trender och tycker att det här ska inte synas och kännas. Jag tror det är liksom den första gruppen in. Och vad jag menar ung, det är inte 20 år, jag menar absolut inte. Utan jag kanske menar 30-35. Den gruppen som kommer in för första gången och tycker att jag vill inte att det ska synas, jag vill inte att det ska kännas. När jag gjort en film vill inte jag gå och slicka mig runt munnen hela tiden för jag har någonting där. Utan jag vill bara gå iväg och inte märka det. Så det kan vara den målgruppen. Och kan det också vara som ett komplement till att man gör både fillers och det här samtidigt? Alltså absolut. Vid olika indikationer, men det är ingenting som säger att man inte ska göra det här samtidigt? Nej, absolut inte. Det är perfekt med hyaluronsyra, det blir inte fukt. Det kan man ha som debasement. Och det här är taket. Och här citerar jag en doktor som jag precis kom hemifrån i Tyskland som är väldigt duktig på det. Han sa precis det. I have enough to put in my basement, but I have nothing to put as a roof. Och det tror jag var väldigt väl artikulerat. Så vi behöver både och. Så är det. En komplementprodukt på marknaden. Och därmed har du då svarat på frågan om det behövs ytterligare en fillerprodukt på marknaden. Ja! Även om du nu inte vill kalla det för filler. Tusen tack Anna Tenstam och stort lycka till med den här lanseringen. Tack för att ni lyssnade. Tack för att du kom. Tack så mycket. Och ska säga det att nästa programpunkt för er som vill sitta kvar och ta det lite lugnt en stund så börjar den klockan 15.00. Och det kommer vara Linda Nyberg som kommer att prata om holistisk skönhet. Vårt holistiska förhållningssätt till skönhet, att det handlar både om hur vi mår på insidan, vad vi äter, hur vi mår för att vi på riktigt ska kunna vara
vackra inifrån och ut. Missa inte det. Hon är en sann entreprenör inom det här området. Mycket inspirerande. Så kom tillbaka klockan 15.00 så får ni höra på Linda Myrberg prata om holistisk skönhet. Välkomna då!